Hej, jag heter Marvel. Jag bor här i skogen, ensam och övergiven. Jag har bara en vän, Molly. Men jag klarar mig rätt bra ändå, för jag är cool. Älgben, det är så gott med älgben. Åh, vem är det där? Undrar om han vågar gå fram och hälsa. Han kanske är farlig. Jag heter Pelle. Jag är utsvulten. Kan inte jag få smaka? Nej. Jo, det förstår Pelle. I skogen så måste man leta upp sina egna ben. Här får man ingenting gratis. Kom här, ska jag hjälpa dig att leta. Jo, Pelle. Jag blev övergiven när jag var liten. Jag kan tänka mig att du också har blivit det nyligen. Men det är ingen fara. Jag ska hjälpa dig. Följ med hem till mig. Så ska du få lite ben. Här är mitt enkla krypin. Det är inte mycket. Men jag har i alla fall lite ben. Vad tycker du om det? Jag tycker det är jättemysigt. Ja, det är inget regn här i alla fall. Och här kan man gräva om man vill. Här kan man dricka vatten om man vill. Om man är törstig. Man måste alltid vara på sin vakt. Det kan komma både älgar och vildsvin. Det här är min enda leksak, Pelle. Den har jag fått av Molly. Vill du gå till Molly? Marvel, vet du vad? Det var så här att jag var utanför en fabrik. Och så var jag jättehungrig. Så då slickade jag i mitt gift. Och sen dess har jag mått pyton. Pelle, vi går till Molly, så hjälper hon oss. Ja! Hemma hos Molly sitter hon och plugghästen Torleif med dagens historia läxa. Makten i de olika länderna visste inte riktigt vad den skulle ta vägen. Jag är så här, att om alla skulle bestämma vem som skulle ha alla pengarna, då vill det inte vara. Industrialismen som var på 1700-talet hade gjort att alla hade nu fått ganska bra jobb, utom de som hade jobb, och de hade inga jobb. Vad var det för någonting? Vem kan det vara? Vem kan det vara? Jag väntar inte på. Jag bor ju inte här. Nej. Men hej mina kära vänner, är ni på besök? Hej Marvel, vad roligt. Kommer du på besök? Har du en vän med dig? Heter han Pelle, ser jag. Vad roligt, sötnosar. Så fina. Farliga? Inte ett dugg. De är världens snällaste.
inte säker på det. Jag är jätterädd för hundar. Vill ni ha någonting att äta, pojkar? Mm. Vill ni ha paj? Någon timme senare. Åh, ni är så himla fina. Jag önskar att ni vore mina. Varför kan du inte bo här för? För att min far, han tycker inte om hundar. Han avskyr hundar. Varför kan han inte tycka om de här fina vovvarna? Det undrar jag också. Den frågan ställer jag mig varje dag. Men de är bara här i smyg när han är på jobbet. Vad jobbar din pappa med? Han jobbar på en fabrik där man ger gift och motgift. Pelle har fått i sig gift. Och det finns motgift på min fars fabrik. Jag fick en idé. Vi smyger in till din pappas chef i gryningen. Ja, så gör vi. Är det din pappa? Kompisar! Pelle Marvel! Vi gömmer då! Pappa är hemma. Pelle! Molly, vad gör du för någonting? Ingenting. Jag tyckte det lät som hundar där inne. Nej, det var ingenting. Det var bara jag. Jag läser läxorna. Vad bra. Jag kommer ut till middagen. Okej. Kram. Din god middag du har lagat, pappa. Ja, det är en kiwi. Du är jätteduktig på lagomaten. Vad var det för djur? Jag glömde Lassie-filmen på bara. Okej. Har du inte den där byvackan från skogen? Nej då. Inte alls. Pappa ger sig ut på joggingtur. Men vänner, pappa är ute och joggar så nu måste ni passa på att gå. Vi får ses en annan dag. Hejdå. Ta hand om er. I gryningen. Här är chefens rum. Här måste motgiftet finnas. Vi går in. Han sover. Han snackar. Tack för hjälpen, Torleif. Det betyder jättemycket för mig. Imorgon ska jag gå ut i skogen och hjälpa Pelle så han får sin motgift. Nästa dag. Marvel! Pelle! Vad är ni? Marvel! Marvel! Men de måste vara under granen. Nej! De är inte här heller.
Var kan de vara? De måste vara någonstans. Marvel! Pelle! Ta emot giften! Jag tar motgiftet och säljer det och blir rik! Hjälp! Nu kommer jag! Ta den! Gifter! Gud! Nej! Motgifter! Tänk om Marvel hade varit här. Ja! Där kommer han! Kom igen Marvel! Äntligen har jag motgifter! Hjältehunden! Och Marvel, du är en riktig hjälte! Hjältehund! Vart har du Pelle? Marvel, där är Pelle! Visa! Visa! Pelle Marvel, nu kan han få sitt motgift. Här, drick lite. Bra, nu kommer du bli frisk. Gå hem och berätta för pappa vilken hjälte en hund kan vara. Ojta du, varför den här byrackaren är här? Jo, det är så att hans vän där nere, Pelle, han blev sjuk. För han fick inte gift från det företag. Nej, inte det giftet är farligt. Ja, och då var det så att jag och Torleif... Han nörden! Ja, vi snodde motgift från din chef. Mm-hmm. För att Pelle skulle bli frisk. Okej, okay. Ja det var ju bra gjort i alla fall. Ja, och då var det så att då kom en bandit och tog motgiftet ur mina händer när jag var ute i skogen och letade efter mina vänner. Och då, som en räddare i nöden, så kom Marvel och brottade ner tjuven och tog tillbaka motgiftet och gav det till mig. Vad bra gjort av Marvel. Han är välkommen i denna familjen nu när han räddade min dotter på detta sättet. Pelle då? Han är frisk nu. Han måste också vara. Det är Marvels kompis. Åh Pelle, nu kan vi bo här hos Molly. Vad bra. Ja Marvel. Yippie.